Borde gå fan i lagen mitt då. Men make our way to heaven. Nazi lines. Privet Victorium. Lucky, lucky, lucky. I'm the plate of doom. Shit, han har gått. Åh, pichicarones, eh? Åh, han dör där, nydlig. Ha det bra, idiota. Okej, vi kappar. Du... Stå bak här med mig, så ni inte kan finna oss så lätt. Åh, nydlig. Kanske se oss utan att pusha och sånt. Och då kan vi vinna med att cappa. Sen de har mest, du må inte gå ut av cirkel, för allt du gör, inte gå ut av cirkel. Hade vi bara haft en till med oss här, vet du. Det går fint, det går fint. Kommer en här, vi kan skjuta här. Ja, helvete, vad en damage, ja. Say hi to Hitler for me.